Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Någonting som jag har fått jättemycket frågor om på senaste är den perfekta basen. Och vi har pratat om det här väldigt mycket i mina löser era sminkproblem. Vi har pratat mycket om det i min Facebookgrupp Smink och skönhet. Och det har varit allmänt mycket frågor om det. Så idag tänkte jag att jag skulle gå igenom min foundationrutin för torr hud. Just nu så är min hud faktiskt ganska bra. Den är inte supertorr, men jag har en torr hudtyp så det kommer att gå lite grann. Och det här är mina nuvarande favoriter om jag bara får välja en i varje kategori. Jag använder väldigt, väldigt mycket olika smink som ni ser i min stökiga bakgrund, så har jag sjukt mycket smink. Men det här är några av de bästa klimparna liksom i min kollektion. Så jag tänker helt enkelt att jag ska visa er hur jag gör min bas idag. Och som ni ser har jag ingen bas på mig än. Jag har spelat in en annan video som med stor sannolikhet har kommit upp innan det här, då jag använder Ferrys nya sommarpalett och pratar om hur man enklast, steg för steg, gör ett cut crease. Så gå gärna in och kika på den videon om ni är sugna. Men nu tycker jag att det är dags för bas. Den första produkten som jag kommer använda är primer, och det här är Smashbox Photo Finish Primerizer. Det här är min absoluta favoritprimer. Jag har använt den här så extremt lite sista månaderna, men jag testade den bara för några dagar sedan igen och har inte kunnat sluta. Det här är verkligen min absoluta favoritprimer för alla hudtyper. It's the best. Och jag applicerar den bara över hela mitt ansikte och återfuktar ordentligt gött innan lite foundation. Sen ska vi gå in med foundation, och en foundation som jag har älskat på senaste är L'Oreal's Infallible 24 Hour Fresh Wear. Och det här är deras nya Infallible foundation. Jag har den här i färgen 20 Ivory och oh my god, den här är så bra. Den är återfuktande, det är hög täckning, den håller hela dagen, den sitter fint. Det här är verkligen en fantastiskt bra foundation. Jag vet att det är många som har undrat om den här. Jag är lite sugen på att göra en enskild recension om denna, bara för att ni ska få all the deeds, hur den ser ut efter en hel dag. Men alltså den här är så sjukt bra. Jag gillar allting med den här foundationen. Det finns ingenting som är dåligt med den. It's the best. Och foundationen applicerar jag med en svamp, och min nuvarande favorit är Kix Beautys svamp. Den är sjukt bra, ärligt talat, jag vill typ inte använda någonting annat. Älskar dessa, bästa budgetköpet alltså. Förutom att sitta fint på ansiktet och hålla fantastiskt under dagen, så är det också en lätt kontrollerad pump, så att man inte behöver använda en hel pump om man inte vill det. Den är väldigt lätt att applicera, väldigt väldigt fint tillsammans med den här Kix Beauty svampen. Och jag gillar den här verkligen så himla mycket. Och den här färgen som är 20 Ivory är min perfekta färg. Jag ser lite ljus ut, men det är för de här lamporna bara. Det är verkligen min perfekta färg, älskar det. Många säger också att den oxiderar. Jag har inte haft några som helst problem med det. Jag har använt den här, det är så dålig flaska, jag kan inte visa er, men den är typ halvslut. Och jag har inte haft den oxidera på mig en endaste liten gång. Nu tog jag ganska lite, ungefär 1,5 pumpar i hela ansiktet. Och min rodnad syns igenom lite grann, men jag försöker att embrace it och inte behöva täcka riktigt allting. För att ju varmare det blir ute, desto mindre smink vill jag ha liksom, även om jag gillar mycket smink liksom. Nästa favoritprodukt släpptes samtidigt som foundation, och det är L'Oreal's nya Infallible Concealer, More Than Concealer till och med. Och det är fruktansvärt länge sedan en ny concealer har verkligen bloop, alltså verkligen tagit mig med storm. Sist var när jag köpte Too Faced Multi-Use Concealer, och det är länge sedan, älskar fortfarande den, men wow vad bra den här är. Jag använder den också i Ivory 322, och den här är helt fantastiskt hög täckning, bra färg, superbra liksom förpackning, det är mycket produkt, det är en stor sån här liten elefantsvamp, och det är bara så himla himla bra. Älskar denna så mycket, och vilken täckning alltså. Så jag applicerar den under ögonen och i min T-zon. Jag älskar verkligen hur den här sitter på mig, det är jättehög täckning. Jag gillar verkligen konsistensen, den känns inte torr. Den creasas inte speciellt mycket, alla concealers lägger sig i mina fina linjer, men ingenting överdrivet. Jag älskar denna concealer so much, it's amazing. Sedan så har jag då Linda Hallbergs Loose Setting Powder i färgen Light, som är mitt favoritpuder just nu. Mitt är när som helst slut, eller när som helst. Det är inte jättemycket produkt kvar, det är inget jättestort puder. Jag applicerar alltid den med en Linda Hallberg, eller det behöver inte vara Linda Hallberg, men det är oftast det jag använder, en sån här puderpuff. Så jag doppar mitt så här i. Nu ska vi se här om jag kan sätta ner det här utan att det blir katastrof.
Jag doppar i så att det är ganska mycket puder. Sen vänder jag det här lite och jobbar in det lite i svampen. Man slösar, eller svampen i puderpuffen. Man slösar lite produkt, men det är för att man ska få en jämn applikation. Och då tar jag min lilla svamp och ser till att det inte är några, vad ska vi säga, någon produkt som ligger i mina fina linjer. Och sen trycker jag direkt med puderpuffen så att allting sätts innan det lägger sig i fina linjer. Sedan tog jag också bara överbliven produkt i puderpuffen och pudrade resten av mitt ansikte. Jag ska använda en till puderprodukt alldeles strax, men jag tycker om att bara sätta i T-zonen, för där vill jag inte använda nästa produkt. Nästa produkt är någonting som jag fick i födelsedagspresent och som jag är jättetacksam för. Och det här är Hourglass Ambient Lighting Palette och det här är färgen Eternal Edit. Jag kommer att ta en av mina favoritborstar som är nummer 100 ifrån färg och tar den här färgen som är incandescent. Och den här lägger jag inte så mycket i T-zonen, jag jobbar in det lite i borsten. Det är en bakad produkt så man får jobba lite. Men jag lägger det på alla resten av ansiktet men inte riktigt i T-zonen. Det är inte riktigt ett setting powder utan det är ett finishing powder, så om man verkligen vill sätta ner så får man göra det först och sen avsluta med pudret, men jag gillar inte den här supersatta liksom filen, jag är liksom lite tacky fortfarande. Men det ger ett så himla skönt glow som verkligen syns på slutresultatet liksom. Bronzen som jag tänker använda är City Bronzer ifrån Maybelline. Det har varit en favorit hos mig ett tag, jag tycker att det är en sjukt bra bronzer. Jag vet inte om det är min absoluta favorit någonsin, men det är en favorit som jag har använt sjukt mycket på senaste. Och jag gör en sån här brontor, att jag drar bronzen på alla ställen som jag vill sjunka in lite grann. Och det gör jag med min absoluta favorit Sheer Powder ifrån Smashbox. Denna bronzer är verkligen så bra. Den är ganska neutral, den är inte speciellt varm. Jag har den för övrigt i färgen Light Warm. Den är inte jättevarm, den är inte heller jättekall. Jag tycker att den är super fin och verkligen ramar in mitt ansikte perfekt. En rouge-favorit har jag typ inte, jag är inte en super rouge-person. Jag har sällan favoriter utan jag tar det som jag passar till looken som jag har valt. Och jag tänkte att jag skulle använda rouget som är i den här Ambient Lighting Paletten som heter Diffused Heat, som är super fin. Och det gör jag med min absoluta favorit rouge-borste och det är Buildable Cheek från Smashbox. Sedan kommer vi till highlighter och jag kan inte förråda några utav mina barn och säga att jag älskar någon mindre än de andra. Men en highlighter som är ganska ny i min kollektion, den är väl några månader nu tror jag, som jag har använt the bejesus out of, är Kix Beauty's Glow Kit Powder. Och det här är i färgen Glow Kit tror jag, jag tror att den bara finns i en. Och jag applicerar den givetvis på Linda Hallberg 306. Det här är ett fantastiskt puder som verkligen ger ett otroligt glow. Jag kommer använda färgen Carefree och Curious. Och förutom att ge ett sick glow så håller det hela dagen. Det här är en av de highlighter som är mest hållbara på min hud. Det här brukar sitta perfekt efter 18 timmar. Allt kan ha fallerat, hela ansiktet kan se crap ut. Men där highlighten är så bara beautiful. Givetvis måste vi använda någon typ av spray på ansiktet och en favorit som har varit en favorit sedan det släpptes är Glow Misten ifrån Linda Hallberg Cosmetics. Om ni inte tror på mig nu så får ni väl inte göra det då. Det här är min andra. Jag har redan gått igenom en hel, jag älskar denna. Jag trodde inte att det skulle vara så stor skillnad mot en annan, men det är någonting speciellt i den här som ger ett glow som ingenting annat jag äger. Det är nästan som att man häller lite olja på ansiktet på bästa möjliga sätt. Och det räcker verkligen med 2 eller 3 sprays i hela ansiktet. Jag som annars brukar dränka ansiktet, det räcker med 2 alltså. Och där har ni min basrutin. Jag ska bara göra klart ögonlucken och sätta på ett läppstift och sen ska vi prata bara lite till. Så, där är alltså min basrutin just nu. Som sagt, jag switchar upp saker väldigt ofta, men det här är verkligen en basrutin som jag står bakom 100% som funkar för mig så himla bra. Jag hoppas att ni tyckte att den här videon var rolig att se på. Tack så mycket för att du är här på min kanal. Glöm inte bort att prenumerera innan du går. Och sen syns vi förhoppningsvis i min nästa video. Ha en jättebra dag. Hejdå!